Hej, är du redo för din första körlektion idag? Hej! Ja, jag är lite nervös, men också spänd. Inga problem, vi tar det lugnt och steg för steg. Tack, det känns bra att höra. Jag heter Anders och är din körlärare. Trevligt att träffas. Jag heter Emma. Bra Emma, sätt dig i bilen så börjar vi. Okej, var sitter alla knappar och rattar? Här är ratten och där är gas och broms. Jag ser. Ska jag alltid ha bältet på? Ja, alltid säkerheten först. Jag har glasögon, hoppas det inte är ett problem. Nej, det går bra. Viktigt att du ser bra. Okej, hur startar jag bilen? Sätt nyckeln i tändningen och vrid om. Så här. Ja, precis. Nu är motorn igång. Vad gör jag med kopplingen? Tryck ner kopplingen helt innan du växlar. Jag förstår. Ska jag växla till ettan? Ja, växla till ettan och släpp kopplingen långsamt. Oj, bilen skakar lite. Det är vanligt i början, det blir bättre. Bra, jag försöker igen. Bra jobbat, nu kan vi köra framåt. Hur mycket ska jag trycka på gasen? Lätt tryck, inte för hårt. Okej, jag kör långsamt. Bra, vi är i centrum av Stockholm nu. Det är mycket trafik här. Ja, håll koll på bilar och fotgängare. Hur gör jag om jag vill svänga? Använd blinkers i god tid. Så här? Perfekt, nu svänger vi vänster. Jag känner mig lite mer säker. Bra, det är viktigt att känna sig trygg. Vad betyder skylten där borta? Det är en stoppskylt, vi måste stanna helt. Okej, jag stannar. Bra, titta åt båda hållen innan du kör. Jag tittar nu. Bra, nu kan vi köra vidare. Hur gör jag vid rondellen? Ge företräde till bilar i rondellen. Det är lite förvirrande. Det blir lättare med träning. Kan du förklara mer om vägmärken? Självklart, vi går igenom det snart. Tack, det hjälper mig mycket. Vill du öva på parkering också? Ja, gärna. Jag är dålig på det. Vi hittar en plats och övar. Hur backar jag säkert? Titta i backspeglar och vrid huvudet bakåt. Det känns ovant. Det är normalt, bara ta det lugnt. Hur lång är lektionen idag? Cirka en timme, vi tar pauser om du vill. Tack, det behövs nog. Vi kör vidare mot Södermalm. Jag gillar den här stadsdelen. Bra, det är en fin plats att köra i. Kan jag köra själv snart? Med mer övning, absolut. Vad ska jag tänka på vid trafikljus? Stanna vid rött och vänta på grönt. Jag ser, det är viktigt. Ja, säkerheten först alltid. Hur ofta ska jag kolla speglarna? Varje gång du byter fil eller svänger. Jag ska öva på det. Bra inställning, nu kör vi mot en parkeringsplats. Jag känner mig trött men glad. Det är normalt efter första lektionen. Kan vi köra igen nästa vecka? Självklart, jag bokar en tid åt dig. Tack Anders, jag ser fram emot det. Bra, då ses vi igen snart. Hej då, tack för idag. Hej då Emma, kör försiktigt hem.